Från skaparna av Internet Café Simulator 2 kommer ett nytt episkt epos. Va? Det här är Computer Repair Shop. Det ser helt galet ut. Jag har ingen aning hur man spelar det här, men vi testar. Hej, välkommen till min kanal, det är alltså med Davan. Så vi är i ett rum, vi kan sova. Vi har en dörr här, och gud, alltså det är lite snyggare än... Jag tar tillbaka det där. Hur ser du ut? Press E to pay the nightly fee. Okej, jag hyr det här rummet. Ah, jag har redan betalat. Det är ett jättefint rum jag hyr. Gud, vilken skön säng att sova i. Här kommer någon. Vad gör du då? Du går... Ah, du försvann där, ja. Det är så jäkla shady det här. Grafiken påminner lite om det här gamla spelet Kingpin som kom på 90-talet. Okej, här är tydligen någon sorts repair shop. Jobba! Get the fuck out of here! Hörru du, hobo! Find a way to get your shop back from the raiders. Kan jag inte bara typ spö på dem då? Har jag någon inventory? Den här! Supermuskelgubbe! Steroid man! Looks like your shop was raided by homeless vagrants. If you pay me $50, I'll give you a baseball bat and I will help you beat him. All right, pay. Och jäklar, nu kommer han här. Supermuskelmannen. För 50 spänn så fixar han allt. Nu är han här och spöar på dem. Nej, de spöar på han! Hur fan kan den där spöa på han? Nej! Die! Die! Hobos! Bort från min repair shop! Äckel! Ba! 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 Kan det vara så? Tack! Lägg det där, tänk på deras synder! Och nu, oj, de teleporterar. Det är jätteskit här. Clean up the place, you can use the broom for the... Varför tyckte jag det här var så roligt? Okej, vi lägger baseball baten där. Vart är broomen då? Här, du har tagit över stället. Jag tror minsann att det finns en ny ägare här i stan. Och hans namn är Davan. Och gud, man kan skrapa på marken också. Oj, det var faktiskt ganska satisfying, för det försvinner liksom där jag skrapar på riktigt. En katt! Fatfield. Det är som Garfield. Kan jag ta den här? Jag har katten! Jag har katten! Kan du vara här nu, katten? Titta på min fina målning jag har på väggen. Jag har en katt. Kan du sitta här? Här vill jag att du ska sitta. Q och R kan man snurra med, men det kan jag inte. Du får sitta där. Kan du bara stå... Nej, gå inte, katten! Vad kul att jag har en katt. Hör du? Du är en skummis. Här, ta en katt. Gratis katt. Jag tycker du ska bo här, Fatfield. Du är min nya bästa vän. En ensam man och hans feta katt. Vad påminner det om, tycker ni? Är det en viss serietidning? Behöver jag stava det åt er? Garfield. Varför? Vänta nu. Jag har ju fan Gustav-tröja på mig idag. Vad sjukt. Tänkte inte bara först nu. Ah, jag kan städa bort. Men jag vill inte städa bort den där fina. Åh, måste jag göra det? Nej, men... Okej, vi kanske får rita en egen sån sen. Kan man rita, då ska man rita sånt. Va? Det kom in någon snubbe här. Take the computer case. Har jag ett eget computer case nu? Det är tydligt där, Bosse. Det är very clean. Jag hittar liksom inte vart det sista är. Jag har gått och sopat sin helvete här. Väggarna verkar ganska rena också. Det finns inga målningar på dem i alla fall. Det här skrapet kan man inte ta bort. Vi säger att vi är klara. Så, okej. Take the computer case. Här har vi den. Put the case on your desk for repair. Absolut. Nu ska vi laga en dator. Här står det en lapp. I bought this computer last week from a shop selling stolen goods, but it won't boot up. The guy selling it said all the parts worked. The thieves say computer was turned on when he stole it. Can you please solve the problem? Ja. Vi kollar här på insidan då. Det finns ingen power supply. Vad fan? Okej, okay. Ska vi se om vi kan köpa en online då. Nämen, Zamazor! Nämen, det är ju samma universum som Internet Café Simulator. Fantastiskt. Power supply. Jag köper den billigaste då, eller? Behöver jag från 250 volt watt, kanske. 330 volt. Men vad behöver jag? För jag vet inte. Vad säger den? Kan jag köpa vilken som jag vill? Det är ju ascoolt i så fall. Ta väl den här 330 då. Complete order! Så ska det komma en drönare typ, tror jag. On the way. Hallå, drönaren! Det är alltid så här jättesuspekta korridorer i de här spelen. Nu kommer jag, hör den! Där är den! Åh, jäklar! Den har levererat grejerna till mig. Ska vi bara stänga dörren så går vi in och titta vad vi har fått för någonting. Åh, vad är det här då? Vad har vi fått? Åh, en power supply! Sätter vi in den där och så. Funkar den? Kan vi trycka på? Use the computer. Jaha!
Gold spacebar! Åh jäklar. Låter som att den är full med damm. Så här enkelt är det tydligen att laga en dator. Oj, oj, oj. Hubba, bubba. The copy of this OS is not genuine. Nej, det har inte mig. Oj, va? Det är ju en fungerande dator. Klicka på www. Det är fan coolt. Backroom, no information found. Oh, how do I enter? Finns det backrooms i det här? Ja, det här, nu går jag ju helt över vad jag ska göra. Men jättebra, man kan gå in på piratspel och sånt också. Men ja, nu vet jag att datorn funkar i alla fall. Ska jag stänga av en turn off computer. Så ska ta ut datorn till packingstället. Här, är det här packingstället? Okej. Okay. $20 kostar det för att skicka iväg den här. Det gör vi. Så. Kommer det en drönare hämta den här nu? Deliver the cargo. Måste jag springa med den själv? Postgubben, jag ser du lyser där borta. Hallå. Här, varsågod. Ta den här. Det är så mörkt det här spelet. Ny kund! Ohohoho! Tack för datorn! Du, åh jäklar vad du inte ser bra ut. Oj, han kollar på snusk och vill komma in på snusksidor. Men han kan inte göra det, säger han. Och han kommer inte ihåg lösenordet heller. Okej, okay. Sure. Nu ska vi se vad som är problemet här då. Jag tar lövblåsen här. Kommer blåsa. Åh! Oh! Det står längst ner, open machine. Men den gjorde bara så att man blåste. Slightly dirt. Blåste jag in smuts nu? Clean. Okej, okay. Jättebra. Använder lövblås på datorn. Så hade vi någon flash drive här. Det här är jättesäkert. Vi trycker in USB:n där och sen startar vi datorn antar jag. Alltså att vara datortekniker är ganska enkelt ändå. Oh my god. Flash disk. Okej, vad ska jag göra då? Scan for viruses as a solution. Install the AVR. Type your password. Passcracker! Crack! Och jäklar! Vi hackar lösenordet här. Det är på 4 bokstäver. Svinenkelt att komma ihåg. Ah, så genererar koden där nere. Men han har ju bara tagit 1-9. Okej, okay. Så det är 1-2-3-4-5-6-7-8-9. Jag kommer in då. Fantastiskt! Och så ska vi installera AVR som är en sorts antivirus. Fan, vad roligt det här va? Man får liksom gå in i datorn eller på. Start virus scan. Ja, det kommer ju ta ett tag då. Ah, vad skönt. Man kan gå bort från datorn under tiden. Har du sett min katt? Jo! Den är jättefin! Titta på katten! Den heter Fatfield. Och det är så vacker. Så vacker katt. Nu borde det vara klart. Number of viruses clean 300. Ah, men... Gud vad bra. Är det klart nu då? Då stänger vi av datorn. Nej, inte sätta på. Nej! Vill inte! Ja, du får vänta någon sekund. Jag ska bara stänga ner din jävla dator. Så. Nej, flashdriven får han inte. Absolut inte. Här har jag rensat din dator, yo, med lövblås och hacking devices. Deliver. Varsågod, yo! Ha det bra! Du får vara försiktig med min kartong. Den är fan svindyr, den här kartongen. Här kommer... Vad fan! Alltså, de här utvecklarna är helt sjuka i huvudet. I heard you fix computers. I'm a famous star who makes amazing videos for only mans. Kan det vara för sida? Aha, vad har du på det här? It's broken, it won't open. Uvu! It's broken, it won't open. Uvu! Oh, nej! Find the problem part. Replace or repair it. Use computer wiki. Okej. Okay. Computer wiki. Så vi ska googla fram vad som är problemet. Welcome to the computer wiki page. This page exists thanks to our donations. Men hur ska jag veta vad som är felaktigt då? Måste vi starta datorn först eller? Om vi startar igång den här då. Får vi se vad den säger. Då säger den CPU fan error. Okej. Okay. Inga problem. Vi köper en CPU fan. If you can't run error shown in the image. Ah, precis. It is most likely a processor error. You may want to consider replacing the processor. For show. Jag hoppas de täcker upp det här så att det inte är jag som bekostar det här. Jag har ju inte tjänat någonting. 950 spänn. Men jag vet inte vad hon vill ha för någon sorts processor. Hon har ju inga krav säkert. Hon ska bara köra OnlyFans och ladda upp videos. Eller förlåt, OnlyMans. Tar vi den billigaste då. Så, och sen complete order. Drönaren! Vart är du drönaren? Hör dig! Hör, där kommer du! Jag kan ju fan ställa lådan här ute bara. Så tar jag den här fina CPUn här. Och så sätter vi in den. Vi måste ta bort den där först, ja. Vi drar in den i handen. Och den här med kartong tydligen. Kan vi typ sälja den kanske? Start scan. Kan jag laga den här? Kanske inte behövde köpa en ny. Fix bad sector. Enter bad socket. Det var ju 63. Fix. Repair. Jaha, va? Men
Det är jättekonstigt. Om den är sönderbränd på grund av fläkt, då känns det som att man inte kan laga den så enkelt. Men vad vet jag? Jag är bara en liten kar. Trycker in den nya CPU:n i alla fall. Så, och så... Så startar vi igen då, för att se om det funkar nu. Haha! Titta! Och då vill jag stjäla någonting från hennes dator. My nudes, vågar jag klicka på den här? Vi har två bilder som är password protected. Men jag tänker så här. Flash drive. Och, oj. Stängde jag av den på ett fel sätt så jag tog upp datorn. Men jag tänker att vi ska hacka oss in i de här bilderna om det går. Undrar om vi kan sälja dem. Eller om vi kan göra någonting för att tjäna pengar på det. Utpressning kanske. Så password protected. Men vi har flash drive här och passcracker. Så vi, no crackable source found. Aha. Unlocker kanske. Enter file name here. Aha, okej. Okay. Newimg.jpg. Newimg.jpg. Dodge crack. Aha. Måste man ha en unlocker key. Okej, den sån får man köpa kanske. Ja, skitsamma då. Men nu funkar datorn, hörru. Ta tillbaka min flash drive. Varsågod, din gamla tant. Och släng. F. Varsågod. Ja, hur får jag betalt för den här skiten då? Ska sälja hennes gamla? Nu funkar den här kanske, eller? Repair successfully completed. Så jag har en... Den där funkar. Kan jag sälja den? Press to set selling price. Jag vet inte. 1,3 GHz var ju bättre än den jag hade. Eller den jag köpte. Säljer den här för... Expensive. 100 då. Very cheap. 180. 150. Standard. 170. 176! Var det. Och sen gick man upp till 177. Då blir det expensive. Så 176 tar vi. Set price. Men sen då? Sätter jag den här ute då? Kanske får... Nu har jag fått en till dator. Vad fan? Hallå? En till dator! Det är ju första gaming-datorn. Okej, vi tar den här först. Det var ett jättemysigt spel. The computer is not working and it needs some updates. I want my computer cleaned. Ja, sure. Vi börjar med det här. Dirty. Sprutar in luft här för bara ta bort allt damm. Oj, den. Pep deluxe, du. Det gick inte så starta. Måste jag kolla vilken. What if the computer is peeping? Repeated beeps are heard from... Ah, det är RAM-minnet! Får vi ta ut RAM-minnet då? Kan vi laga den här? 06 är trasigt. 06, där fix. Ohoho! Sen hörde jag en till. Det plingar här. Ja, precis. Nu har jag en till dator. Jesus, kan jag... Jo, men jag kan jobba med flera datorer samtidigt, va? I want this app, AVR. My computer password, true mine. Vilken använder jag då om jag startar den här? Oh. Är det den närmsta kanske? No random access. Ja, okej. Okay. Ingen RAM-minne i den här. Okej, en dator i taget tydligen. Så, repair successfully completed. Perfekt. RAM. Oh my god, två RAM i den här. Men det ska vi inte ha. Ska se hur den funkar då. Piper nu? Eller går det bra? Oh jävlar! Det här var skitläskigt. Det var en vit skärm. Den var det! Mainboard. Okej. Okay. Det är alltså moderkortet som är trasigt här, va? Mainboard. Nej, nu somnar jag. You haven't slept for a long time. You're so tired. Sure. Men det gick bra i alla fall, va? Ja, det gjorde det. Man blev varnad i början av spelet att man ska inte somna ute på gatan. Nå! Hörru du! Hörru du! För fan! Ditt jävla as! Du! Kom inte tillbaka! Fan, vad läskigt det där var. Jävla snubbe som kom in. Nu ska vi laga moderkort där då. Gud, vad mysigt spel. Men då kan man göra så här. Då tar vi bort den här och så sätter vi den på golvet. Där det finns massa damm. Så tar vi... Men de andra datorerna har blivit stulen än en sån där... När det var den här. Det var jag som hade stulit den! Fan, kan jag inte bara låsa min dörr? Jag tycker det är skitdåligt. Nu somnar jag igen. Okej, jag tror jag måste gå och sova faktiskt. Jag måste nog gå och sussa lite. Vart var det jag bodde? Var det här nere? Jag hoppas ingen skär mina grejer nu på shoppen. När jag går och sover. Måste jag... Nej, nu somnar jag här inne också. Jag somnar överallt för fan. Someone stole 100 spänn! Nej! Jag måste betala han antar jag. Ja, just det. Sen kan jag gå och lägga mig. Ja. Så sover vi då. Okej, okay, nu kan jag inte sova längre. Först om 8 timmar. Okej, okay, coolt. Datorn är kvar. Den är reparerad. Så, mainboard och nu jävlar. Ska vi testa den här datorn och få se om den funkar. Ingen pip och ingen vit skärm, tack. Jag tror vi har det! Jag tror vi fixar datorn! Det här lär jag få mycket betalt för, hoppas jag. Åh, vad fan, vad lösenord då? Ja, det vet vi inte. Jag får hacka min lösenord, tror jag. Crack that shit! Princess! Det har inte mig. Visste det hela tiden. Okej, vi ska fixa uppdateringar. Han vill ha Winamp. Då måste vi gå in på flash drive och sen apps, va? Eller? Nej. Main error.
mamma är mainerror. Kör virusscanning. Outdated drivers. Fan, jag sånt här då? Computer. Oh, please enable product key. Okej. Okay. Har alla så här, fake Windows i sig? All right, inga virus. Här ska vi uppdatera drivrutinerna. Det var väldigt ingående verkligen. Och där är det klart. Kan jag installera appar nu eller? Nej, det är error. Men vad? Okej, okay, jag tror att ta ur flashdrive och sätta i ändå funkar det. Vi ska installera Winamp. Det är inte alls Winamp. Det här är ett MP3-program som jag använde när jag höll på med datorer på det glada 90-talet och bit in på det tidiga 2000-talet. Då fanns det Winamp, det såg ut så här. Och när man startade upp det första gången så sa det Winamp, it really whips the llama's ass. Och jag vet inte varför den sa det, men det var en MP3-fil som alltid följde med. Okej, okay. Så den funkar. Den är ren och vi har alltså installerat Winamp och vi har updated drivers. Jag tror vi har gjort allt. Fan gör vi det här då? Ska vi skicka den? Visst var det så? Vi skickade den. Price calculation. Complete the process. Jaha, jag fick inte... Aha! Det jag gjorde förut var att jag inte tog betalt för kunden först. Jag skickade bara iväg datorn. I see. Åh, jävlar, här kommer en snubbe till. Tack. Nu har jag 4 datorer att jobba på. Här, jag har ett paket till dig. Men nu borde jag ha lite mer pengar, va? Ja, ett... Okej. Okay. Det där var ju jättedumt om. Vi tar nästa dator i alla fall. En supergaming-dator. I want this app, AVR, my computer password true mine. Det här är ju svinenkelt. Om inte datorn är helt körd förstås. Nej, det här verkar funka bra, okej. Okay. True mine. If you are not me, get away from my computer. Vad har vi för mappar här? De byter namn hela tiden. Vågar man gå in på dem här? Det gick inte. Men du har ju Winamp redan där. AVR vill du ha, just det. Så, installerar vi AVR då. Se om den är smutsig den här. Clean. Ja, det var bra gjort. Men den har ju antagligen någon video så att de håller på med en massa mappar här och ändrar sig hela tiden. Men jag tänker inte göra någonting. Du säger bara att du vill ha AVR. Och det har jag gjort nu så vi stänger av datorn. Nu skickar vi tillbaka den. Jag behöver inte göra något mer med den här. All customer requests completed. Så. Skicka iväg den här skiten då. Åh. Oh, Fatfield. Du är trogen. Trofast liten katt. If you can fix my computer. Do these two. I want to play Sifa. Can you set my computer to run this game? Är det ingen som kan någonting om datorer? Jag ska installera spel åt dem och installera antivirus. My computer password. Hahaha. Okej. Okay. Sure. Det här funkar inte bra. Det här... Oj, jävla. Computer not working. Den bara släcks direkt. Vad fan kan det vara problem då? Här. A power supply failure is usually manifested by crackling sound. Då är det som bara knäcktes till. Får vi laga den? Det tar ju ett tag. Klart! Okej, då håller vi fingrarna i korsen. Nu ska vi se. Funkar den? Haha, jag tror det funkar! Och lösenord var ha, ha, ha. Jättesvårt lösenord. Oh, portal! Kunden vill ha FIFA. Eller förlåt, SIFA. Förlåt. Måste vi installera Steam. Och där dog den. Okej. Okay. Wow. Startar den om. Vad kan det vara? Att det blir blue screen helt plötsligt. The most notorious computer error. It is most likely caused by a hard disk. Okej. Okay. Så enkelt det där då. Kan vi bara... Stänger av den här för ta ut hårdisken. Det är mycket problem här, vet du. Och nej, vi har en ny invoice. En faktura. Där, bill. Nej! Someone stole a computer case. Jaha! Det är inte mitt fel. Finns ju fan ingen lås på den dörren. No bad sectors detected. Vad menar de med det? Det var ju fel på hårdisken, sa den ju. Men det funkar ju inte. Nu kanske det funkar. Så. Haha! Nu har vi Steam. Okej. Okay. Dead of boy. Vi ska ha... Vart är det? Där, SIFA. Hur installerar det där då? Nej, men vad fan! Jag borde ta in alla datorer här förresten. För då ser jag ifall de blir stulna. Jag tänker så här, vi köper en ny hårddisk. Sen säljer vi den här till någon... inte ont anande jävel. Jag vet inte hur jag säljer den här. Men nu har jag satt ett pris på den. Ställer den här också. Beställer vi en ny hårddisk. Jag vet inte hur stor den där var. Det kanske inte bryr sig om så mycket hur stor den är. Ta någon billig jävel va? Den var 500 GB SARDisk. Det låter jättefubbigt. Någon sån här riktig fake hårddisk. SARDisk, ja det är det de hette. Okej, 500. HDD eller SSD? Det där var HDD, okej. Det är en vanlig mekanisk hårddisk. Här kommer den drönaren. Hårddisken är installerad. Fan, det tar tid här. Än så länge har inte jag behövt vara shady. Det stod att man skulle sno en massa RAM-minnen och så. Man kanske kan göra det sen. SIFA, jag vet inte fan hur man installerar spelen. Måste man... Va fan, det var inte hårddisken! Det är något annat som är fel på den. Vi får installera en jävla antivirus på den här då.
Nej men vaff! Jätteirriterande! Precis som i verkligheten när man får bluescreen. Nu har jag inte fått det på aslång tid, men jag vet på typ Windows 98 och sådär fick man det fan jämnt. Jag undrar om det är så olika tid innan, det är bara så här random innan jag får bluescreen. Då får jag fan leva med det. Nej men vaff! Det måste ju vara något annat. Alltså det kan ju lika gärna vara typ RAM-minnet som är trasigt. Nu somnar jag igen. Ja, jag går och lägger mig. Har jag inte somnat mitt i gatan? Flytta på er, jävla människor! Godnatt! Och äntligen får sova. Ah, skönt. Så. Nu sparar den också. Det är jättebra. Och vet ni vad? Det får vara slut för idag då, när jag har sparat. Tack så mycket för att ni kikar på det här. Internet, eller vad säger, computer repair shop. Skitknasigt jävla spel. Det här är nästan sjukare än... Nej, det är inte. Ingenting är sjukare än Internet Café Simulator. Ha det bra, ses en annan gång. Bye bye.